Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är den första av ett antal videor som handlar om derivata, som är något av det viktigaste i matte 3-kurserna. De här videorna är gjorda för matte 3C, men det fungerar säkert för 3B också. Hoppas du tycker om dem. Nu kör vi. Vi börjar med en introduktion till derivata för att få en känsla av vad derivata är för någonting egentligen. Och det är så att derivata är ett fint ord inom matematiken för ändringstakt. När man tittar på hur fort någonting ökar eller minskar så kallar man det inom matematiken för derivata. Anledningen att man gör det här är många. Det finns många användningsområden för derivata. Men man kan börja med att säga att det ofta är ganska intressant hur fort något ändras. Inte bara hur mycket någonting är utan liksom hur fort det ökar eller minskar. Till exempel, om vi kollar på prisläget i Sverige så är det inte egentligen jättespännande hur mycket en liter mjölk kostar. Däremot, om det ökar eller minskar fort med mjölkpriserna så är det väldigt intressant ur inflations- eller deflationssynpunkt. Det vet man om man studerar Tysklands ekonomi strax efter första världskriget. Hyperinflation och sånt. Om man tittar på hur mycket energi som en apparat slukar. Elenergi, den omsätter egentligen förbrukar inte, men jag uttrycker mig lite slarvigt här. Så kan det vara ganska mycket mer intressant att se hur mycket det liksom den omsatta energin ökar per sekund eller så. För då har man apparatens effekt istället för liksom hur mycket många kronor man får betala i elräkning. Vilket i och för sig också kan vara intressant. En sportbil som startar går från 0 till 100 km i timmen. Kanske är intressant hur fort den kör visserligen, men kan vara ännu mer intressant hur snabbt den går från 0 till 100 km i timmen. Om man tycker om bilar, det finns det de som gör. Värdet på aktier och valutor, som hur mycket en aktie är värd, är för de flesta inte så intressant. Däremot om värdet är på väg upp eller ner, jättespännande, för då kan man tjäna pengar eller bli av med pengar. Om man tycker att sånt tycker, det finns det också de som tycker. Om du pluggar fysik, om du läser fysik 1 eller fysik 2 eller så kommer du upptäcka att nästan allting i fysiken på gymnasiet och även efter gymnasiet, jättemycket av det handlar om derivator och ändringstakter. Inom ekonomi och samhällsvetenskap så finns det jättemycket derivator och ändringstakter som är intressanta. Samma sak inom kemi och biologi och sånt där. Det är extremt användbart, som vi förhoppningsvis kommer att se. Så, ändringstakt är intressant i många lägen. Vi ska ta en titt på en sån här grej. Ett exempel. Här har jag ritat upp ett par funktioner. Jag tänker först börja med att säga att om vi har en funktion som heter f av x till exempel. Och det beskriver ett värde som ändras. Så beskriver då derivatan hur fort värdet ändras. Hur stor ändringstakten är. Och här har jag försökt modellera KPI i Sverige mellan 1915 och 1933 med hjälp av någon kurva här. Så här, den blå kurvan, det är KPI delat med 100. Jag delar med 100 för att få någon lite trevligare skala här. Och här nere så har vi hur fort prisläget ändras. Alltså inflationstakten på något vis här i Sverige. Och här står det en konstig beteckning som heter F' av x. Det kommer vi få se mer av. Det är alltså en beteckning för derivata. Här tittar vi på ändringstakten för den här blå kurvan. Jag tänker peka på några saker här så att vi kan bli lite klokare på vad de här kurvorna betyder. Här alltså på något vis hur prisläget ändras. Vi kan se att saker blir dyrare och dyrare. Här var det nu 1915, 16, 17, 18. Mellan 1918 och 1919 så var det dyrt. Sen gick priserna ner faktiskt. Sen lite upp, lite ner sådär. Här, där x är strax över 4. Här är prisökningen som snabbast. Här ökar priserna som fortast. Och det kan vi se här uppe också på den blå kurvan. Den lutar väldigt brant uppåt. Vi kan se på derivaten att den är som högst här. Det betyder att ändringstakten är som mest här. Här ska vi se. Här är ändringstakten 0. Priserna varken ökar eller minskar. Det är precis här uppe på toppen när de är som dyrast. Och det är faktiskt jätteintressant. Det kommer att kolla på mer i kursen. Sådana här vändpunkter. Men derivatan är 0, ändringstakten är 0. Det betyder här att den står precis och väger på en topp eller så. Här är ändringstakten som lägst. Vi kan se här sjunker priserna. Vi kan se att det är negativt. Det betyder att prisläget går ner i Sverige. För ändringstakten är negativ. Vi kan se att den är ganska brant här. Kan vi
också se här. Det här är den liksom minsta eller största prissänkningen som sker i den här perioden. Här igen så är förändringshastigheten 0. Du har liksom avtagande, prisminskningen planat ut. Här vänder den. Så ökar den lite grann och minskar lite grann. Ökar och minskar lite grann. Och det ser vi här också. Positivt. Ändringshastigheten är positiv. Negativ, positiv, negativ. Så har lite inflation och deflation. Inflation och deflation i Sverige. Så. Funktionsvärde. Funktionsändringstakt kallas för derivat. Kan vara extremt användbart. Som sagt. Det finns några olika sätt att skriva derivata och de ska du bli bekväm med alla tre. Det finns fler än tre, men de tre som vi kommer använda i kursen här. Jag tar ett exempel, en funktion som till exempel ser ut så här. Då kan vi skriva derivatan som f-fnutt x, men det uttalas inte f-fnutt, det uttalas f-prim inom matematik. F-prim av x uttalas det här som. Det är den vanligaste och snabbaste att skriva. Här är ett annat sätt att skriva, df dx uttalas där, det är en sorts kvot. Står för liksom en liten ändring i f delat med en liten ändring i x. Kan man förstå det som, om man vill. Men oftast så gör man det här bara som en egen symbol. Det är f, det är x. Det är den bästa tycker jag. Jag gillar den mest. Så finns det den här också, en lite ovanligare. Men du ska känna till den också. Och det betyder derivatan för och så det som står inom parentes efteråt. Som en sorts funktion på sätt och vis. Men ja. Så, derivata är ändringstakt. Viktigt att veta och komma ihåg och förstå liksom att derivatan är också en funktion. Om vi kollar på prisläget i Sverige och kollar på hur fort det ökar eller minskar så får vi från det ut en funktion med olika värden för olika årtal. Positivt ibland, negativt ibland beroende på om det ökar eller minskar. Så, ett grafiskt exempel får du gärna gå in och kolla på själv. Jag kommer inte göra det här i genomgången. Inte i videon, i klassrummet gör jag. Men jag tänker istället börja prata om tangenter och sekanter. För att det kan vara intressant att börja kolla, om man vill försöka räkna på hur fort någonting ökar eller minskar. Då kan man använda sekanter och tangenter. Och vad betyder det här då? En sekant, det är ett fint ord för en linje som man drar genom två punkter på en kurva. Vi ska se ett exempel strax. Och en tangent är en linje som precis snuddar en kurva och följer den precis. Här har jag någon funktion som är väldigt fin. Och jag har ritat upp en sekant. Om vi vill veta hur mycket funktionen ökar eller minskar precis när x är 0,3 här. Så är det svårt att veta det. Liksom vi kan gissa lite grann. Men lättast är om vi tar backa lite grann på kurvan. Går fram lite grann på kurvan. Och så drar vi en linje här in. En sekant kallas det. Så kan vi kolla hur fort ökar eller minskar den här linjen. Vad har den för k-värde? Så är det förmodligen ungefär samma som vi har den här. Skulle vi vara extremt skickliga på att rita så kan vi rita en tangent här. Som precis följer kurvan, liksom lutar lika mycket som kurvan gör. Och precis snuddar den, då kallas det för en tangent. De ger den exakta lutningen på kurvan. Om man kan rita den perfekt, det kan man inte, man får rita ungefär. Och de är som sagt svåra att rita. Så att, i den bästa världen så kan vi rita perfekta tangenter, det kan vi inte. Så då får vi liksom göra sådana här sekanter istället. För att uppskatta lutningen på en kurva. Så. De är jättefiffiga för att bestämma hur fort någonting ökar eller minskar in en viss punkt på en kurva. Så kan vi liksom kolla lutningen just där. Hur man hittar k-värden och sånt kommer inte gå igenom nu. För att jag hoppas att det kommer ihåg från matte 2 eller så. Så. Här kommer jag gå. Den här delen av presentationen tar jag ganska fort. Inte. Det är på sätt och vis superviktigt, men det här blir lättare att förstå när vi jobbar med tillämpningar och derivata. Men man kan titta på enheter lite grann när man har en derivata. Ändringstakt på en rät linje får vi av delta genom delta x. Och på det viset kan vi räkna ut k-värdet för en linje, en sekant eller en tangent. Och då har vi på något vis ändringstakten för funktionen. På samma sätt kan vi göra med derivata. Vi får en delta genom delta x. Och så kan vi titta på enheter utifrån det. Om vi har en sportbil som går från 0 till 100 km i timmen. Och vi har delta y angivet i kilometer i timme och delta x angivet i sekunder. Så får vi någon enhet när vi delar den här som är typ kilometer i timmen per sekund. Och samma sak om vi har en apparat som drar el. Som mäts elenergin i joule.
och tiden i sekunder, så kan vi få ut en enhet när vi delar igenom med andra som blir joule per sekund. Och en fysiker skulle kalla det för watt istället. Vi återkommer till det senare när vi håller på med problemlösning. Så, innan vi är klara med det här så kommer jag ge några fina ord. Om en funktion, eller så här, ordet växande när man håller på med derivata betyder att derivatan är noll eller större. Det betyder alltså att funktionsgraf är antingen på väg uppåt eller kanske att den är, så här, har planat ut och sen kommer det upp igen. Eller så där. Det kan alltså vara rak också, kan man tycka är konstigt. Om man vill markera att funktionen faktiskt växer hela tiden så säger man strängt växande. Och det finns liknande ord för avtagande. Om derivatan är negativ så betyder det att funktionsvärdet minskar. Då kallar det för avtagande. Om derivatan är negativ hela tiden så säger man strängt avtagande. Om den är noll ibland så säger man avtagande bara. Okej. Så, derivatan för en funktion f av x beskriver hur funktionen ökar eller minskar. Alltså prisläget, om det går upp eller ner. Och hur fort det går upp eller ner. Derivatan är också en funktion. Viktigt att liksom förstå. Det kommer så småningom. Vi kan beteckna dem på tre olika vis i den här kursen. F'x, df'x, df'x eller derivatan av f av x på det här viset. Och vi använder sekanter och tangenter för att uppskatta derivatans värden i olika punkter på en kurva. Om vi måste göra det grafiskt. Det var det. Derivata är kärnan i matte 3. Vi kommer att hålla på med det här en del och jag hoppas att du får klara på det. Vi ses i nästa video. Hej då!